Sanningens minut. Jag håller det här öppet så jag har chans att se någonting kanske. Och när man pysslar med små, små skruvar, då ska man inte tappa dem på golvet. Där. Där är den. Sista skruven. Den som låg på golvet. Knock on wood eller plast. Och vad tror ni? Ska jag våga trycka? Det här är liksom sista chansen. Den här blinkar nu och det tror jag är bra. Det tänker man inte på annars. Kom igen då. Den går längre än den brukar. Ja, ja, ja. Ja! Ja! Och ni ska vara glada också för det blir ju en vanlig live då. Annars blir det en telefonlive. Eller något sånt på lördag. Love you boys and girls. Hej då.